Nu är det dags att spänna fast dig framför TV:n igen, för nu börjar programmet som bryter mot alla hastighetsbestämmelser. Här sätts det sprätt på stålarna i USA, Bahamas, Thailand, Schweiz och Sverige. Prislappen är aldrig något problem i Sveriges stöttigaste. Inga problem. Roligaste. Ballaste. 822 friends. Och rikaste TV-program som handlar om just det. Svenska miljonärer. I kvällens avsnitt tar Anders och Leif Ivan en tur i Florida med Anders lyxjakt. Det är riktigt fin frukost. Kolla vad vi har till här lite. Samtidigt passar Sanna på att njuta av livet med hästarna hemma på slottet. Min kvalitet är när jag går ner i stallet och håller på med mina hästar. Det är ju riktig livskvalitet. Lite längre bak, sug in magen, lyft bröstet, dra ner på två. Gabby får hjälp av sin personliga tränare att få kroppen i trim inför tre månaders semester i Thailand. Hon kan ju verkligen säga ifrån, så man blir ju helt chockad även när man är en sån liten bitch som jag är då. Så här går när man inte äter ordentligt. Ja, jag vet. Och så återkommer Stig från Sundsvall, mannen som badar i pengar. Skitbra! Han tar helikoptern till Åre. Vi gör det här för att vi vill glädja folk då. Där ska du! Där ska du! Där ska du! Anders Sydborg har rest till Florida för att umgås med sin bästis Leif Ivan, som har ett ställe en bit utanför Miami. Anders har själv flugit och låtit sin besättning segla över den privata lyxjakten från Sverige. Ja, men vi har tagit över båten här för att kunna åka runt lite smidigt och titta på lite hus. För man vet ju inte om man hamnar här i framtiden. Det är ju inte omöjligt att man gör det på vintertid. Och det är ju smidigt då, så kan ju Leif Ivan få åka runt lite också. Anders och Leif Ivan har övernattat i varsin hytt på Anders båt. Nu ska Anders bjuda Leif Ivan på en lyxig frukost. Leif Ivan, nu ska vi ha frukost här. Det är bra, riktigt Anders. Riktigt fin frukost. Kolla vad vi har till här. Ah, för fan! Kolla vad vi har till här. Kolla vad vi har till här. Nu ska vi äta riktigt god frukost här. Dra mig i gatan. Vad fan, de lever ju. Ja. Den lyxiga hummerfrukosten som Anders har planerat går inte alls hem hos Leif Ivan. Ett trauma i barndomen har nämligen gjort att Leif Ivan vägrar att äta fisk och skaldjur. Jag blev mutad för att äta fisk. Så jag fick 25 öre per strömming och kände att jag tjänade pengar som liten och åt under tvång, men bara för pengarna. Och sen, nej, så det är äckligt som fan. Jag kommer aldrig äta fisk i mitt liv. Eller ingenting som har varit i vattnet. Du ska inte vara så känslig. Nej, kom inte, för helvete! Ah! Satan! Åh, helvete! Oh, shit, han kom över med det. Nej, men gå nu härifrån. Ja. Alltså, lägg av alltså. Fy fan. Anders tänker i alla fall äta hummen. Så medan han lagar till frukosten tar Leif Ivan en tupplur på däck. Och då ser Anders förstås en chans till ett practical joke. Leif Ivan! Fy fan vad taskigt. Så ligger han och somnar och lägger hummen på bröstet och den får hjärtinfarkt, vet du. Som tur är så har han ju försäkring. Ifall han dör så är han ju försäkrad, som tur är. Leif Ivan! Den där ska du få igen, alltså. Den där ska du få igen, Sydborg, alltså. Vilken liten råtta, alltså. Nej. Ja, du somnar lite. Jag tror han kommer få igen det här ganska mycket faktiskt. Det hämnden är ljuv. Men så här. Vilken galning, alltså. Okej, jag har läget under kontroll. Jag har hummer, jag har räka, jag har krabbe, jag har krabbfötter och allting. Det här är helt underbart. Kolla vilken frukost vi ska äta, du och jag, gubben, här nu. Leif Ivan, här, varsågod, ta riktigt. Ja, riktig hummer. Vad är det med dig? Dra åt helvete. Jag vill fixa hummer till det här. Det är finaste frukost. Det här är frukost man får när man äter frukost med det. Det här blir frukost. Den finaste du kan få. Vad fan tror du du är för någonting? En jävla gammal bilhandlare. Hallå? Men Leif Ivan tänker inte sitta hungrig. Han vet att i Florida är en riktig skrovmåltid aldrig längre än ett telefonsamtal bort. Jag har ju många tusen
personliga kontakter. Framförallt mycket kontakter här också, så att jag löste det med att jag ordnade min frukost själv. Need something. Ja, men vad i helsike är det här? Hi there. Hungry. Hi there. Hi there, my breakfast. Here are your hamburgers, sir. Anything 200 for you, is sir. Okay to say my breakfast. Thank you, thank you're you. You're very welcome. Thank you. Bye. Betalar du 1400 spänn för 8 hamburgare? Ja. Ah. Vilken gottig grej. Vilken gris du är. Vilken frukost. Yes, of course. Of course. Medan Anders är i USA och roar sig med Leif Ivan är hans fru Sanna kvar hemma på slottet i Östergötland och tar hand om dottern Alice och hästarna och hundarna och alla de andra anställda på slottet. Sanna Sydborg är före detta fotomodell och egenföretagare i modebranschen. Hon har tränat ridning sedan tidiga tonåren och tävlat på hög nivå. Hästar och ridning är fortfarande en omistlig del av Sannas liv. Jag har 4 hästar, 2 unghästar och 2 tävlingshästar. Hopphästar. Hon är jättenyfiken där. Det här är jättebra egenskap. Den fina mamman till dem alla. Det är kvota det här. Den tillhör en av de finare storstammarna i världen som hon är efter. Och det här är min bästa hopphäst kan man väl säga. Här nere tillbringar jag 5-6 timmar om dagen här nere. Det finns så mycket jobb så det tar aldrig slut. Jag skulle kunna hålla på dygnet runt med bara fixa. Antingen så är det någon som har tappat en sko och då ska man ringa hoslagaren. Eller någon har skadats och då ska man väl ringa veterinär. Det är alltid någonting. Eller så Wonderboy till exempel älskar att byta sönder alla sina tecken. Så då kan man komma på morgonen så ligger täcket i miljoner bitar i hela boxen. Och då är det bara att åka och köpa en ny täcke. Och det, ja, men det är saker hela tiden. Det är som en stor spargris man bara stoppar i pengar. Det tar aldrig slut och det bara försvinner. Så den här spargrisen, ja, den blir aldrig full. Eftersom dygnet bara har 24 timmar och det är mycket som ska hinnas med så måste man göra en prioriteringslista. Det blir ju så här, Alice först, hästarna sen och hundarna då på samma och så kommer väl min man sen då. Nej, usch. Men skulle ni fråga Anders likadant så skulle han säga Alice först. Sen förhoppningsvis kommer jag då, för han lägger väl inte så mycket vikt på hästarna. I förra säsongen av Svenska miljonärer lärde vi känna en mycket speciell herre vid namn Stig Svedberg. Jag har ju en arbetsgivare som är stenhård. Va? Och det är ju jag själv. Va? Han är Sundsvalls egen fastighetskung och samlar på Mercedesar. Och han är så rik att han badar i pengar. Bokstavligen. Ligga länge i ett bad, det skapar kreativitet. Jag tycker det är underbart att bada. Men Stig är ändå inte helt nöjd. Han har fortfarande drömmar som han vill uppfylla. Bland annat har han alltid velat släppa en skiva och en bok. Och nu är det dags. Men först ska han lära sig spela gitarr. Därför har han plockat fram plånboken och anlitat en mycket kvalificerad privatlärare. Supergitarristen Janne Schaffer. Janne Schaffer är en äkta svensk gitarrhjälte. Hans karriär spänner över 6 decennier. Och hans gitarrspel kan höras på över 5000 inspelningar. Med artister som Ted Gärdestad, ABBA och Bob Marley. Men mest känd är han nog som Zebran i Electric Banana Band. Dels ska vi göra en skiva. Vi skriver en bok samtidigt också. Nu gäller det att vara rationell. Det ska bli väldigt intressant faktiskt. Jag var ju med ABBA så jag vet hur det gick till. Att de klarar det här ganska bra. De gjorde en sak i taget men du kör allt på en gång. Ja, jag tror ABBA är lite när det gäller det här nu. Vad ja, vi ska göra framåt. Kommer, det här kommer bli mycket större än absolut, ABBA. Absolut, ja, ja. Det är bra. Okej. Okay.
Det kan tyckas lite överambitiöst att låta flyga in Sveriges främste gitarrist för en privatlektion. Men siktar man på att slå brett i hela världen så är endast det bästa gott nog. Alltså den här låten vi tänkte vi skulle börja med, det går i E va? Jag kan visa dig E-ackordet. Dra du vet inte, daska till på gitarren. Jag daskar på ordentligt, ja. Precis, förstår du. Det ska gå bra vet du. Ja. Stig tar med Janne till Lidingö där han har hyrt Högberga gård, som han tycker är lagom stort och bekvämt för en nybörjarlektion i gitarr. Vi har ju då Sveriges vassaste gitarrist, Sveriges vassaste sångare och Sveriges vassaste författare. Så jag ska alltså skriva Stickan Svedbergs självbiografi där han berättar om sitt liv, inte minst hur han blir den här mångmiljonär, nästan miljardär. Hur gick det till? Och den kommer på något sätt att jobba sig fram och kulminera i den här nya karriären som han, det ska bli rockkarriär, det ska bli melodifestival, det ska bli konserter i Globen. Vi ska göra klar med en skivinspelning, Europa-turnén ska planeras för. Boken ska färdigställas. Ja, det finns ju ingen ände på det. Vi tittar ju inte. Vi ska ju ut då, ungefär i 35 länder då, med boken bara. Boken och skivan och vår världsturné, den går ju hand i hand. Stig har redan strategin klar för en utlandslansering. Och det finns en marknad som är extra intressant. Kina består av 1,2 miljarder människor. Alltså 1200 miljoner. Och det är klart att gå ut med en bred marknadsföring där, så det är klart att vi når ju några procent här också. Efter en dag av nöje och njutning är det dags för lite jobb också. För om det ska bli någon världssuccé vill det till att Stig får ordning på sitt gitarrspel. Det är en av Ted och Kenneths Gärdestads bästa låtar tycker vi. Och det känns ju som att nu startar karriären. Gitarrlektionen, det ska bli spännande. Jag har haft många gitarrelever sådär som praos. Och några har ju blivit väldigt framstående då också. Jag vet inte hur långt Stickans karriär kommer bli som gitarrist. Det får väl framtiden utvisa. Jag får ta ett kort. Lyckliga dagar rusar iväg så fort. I ärlighetens namn får man väl säga att Stig har en del att öva på framöver. Men Janne ser potential. Det var en bra start. Sen hur fortsättningen blir, det får vi väl se. Allt blir något. Efter pausen fortsätter Stig att planera för sin karriär som rockstjärna och hyr in ett eget kompband. Hallå grabbar! Sanna får en privatlektion av en av världens bästa ridtränare. Try not to hold him too much in your hand. Och Gabby drar ner till gymmet för att träna inför Beach 2012. Hon kan ju verkligen säga ifrån, så man blir ju helt chockad även när man är en sån liten bit som jag är då. Så här går när man inte äter ordentligt. Medan Anders är i USA och hälsar på Leif Ivan är Sanna kvar på Ålönö slott. Idag har hon haft en härlig förmiddag i solen med sitt prisbelönta Holsteiner Storkvåta och sina hundar Enzo och Chanel. Efter det beger hon sig till nästa aktivitet med nästa häst. Där. Flera gånger i veckan åker hon till Linköping med Wonderboy för att få privatlektioner av en av Europas bästa hästhoppningstränare. Sanna har alltid ett fullspäckat schema med barn, hästar, hundar och hushåll. Det är svårt att få ihop livspusslet, men Sanna har en sällsynt simultanförmåga och kan utan problem köra släp, dricka latte, tala i mobil och sminka sig samtidigt. Det här är Roberto, min italienska hopptränare, som är jätteduktig. Jag brukar träna typ två dagar i veckan för honom. Och jag känner att det här har hänt massor i ridningen bara på ett år. Try not to hold him too much in your hand. No, Let go a little bit of little the bit. Nose. Okay. Move with the horse. Yeah, I try to think. Okay. Yeah. Just normal. There you go. Yeah!
Next time, don't put an extra stride on the end. No, no, don't. I didn't do that. I did. Efter uppvärmningen ökar Roberto intensiteten i träningen och testar Sanna i en tävling mot en annan av sina elever. We put this on the edge, so a small mistake. No, no, no. A small mistake will make the winner. Det börjar bli jättehögt. Det är faktiskt väldigt högt. So even just if they blow over it with the tail, it'll fall. Aj, aj, aj. Sannas motståndare klarar samtliga tre hinder utan att riva. Och då är det Sannas och Wonderboys tur. Very good. Yeah! Wow! Wow! Sanna pallar pressen och lyckas få till ett oavgjort resultat. Roberto är nöjd och imponerad. Yeah, that was nice. And you feel confident, he feels confident. And yeah, and then it feels quite good. Yeah. Both horses jumped in super. Fina fester och glitter och glamour och allting. Visst, det är jätteroligt. You like that, don't you? Wow! Yeah! Min kvalitet är när jag går ner i stallet, sätter på mig mina skitiga ridkläder och håller på med mina hästar. Det är ju riktig livskvalitet. Det går inte att jämföra med någonting annat. Och det är därför jag har dem kvar. Vad en Anders säger. Sälj hästjävlarna! Som han säger igen. Fastighetsmiljonären Stig Svedberg har varit på visit i Stockholm och träffat sin gitarrlärare Janne Schaffer och sin privatförfattare Petter Karlsson. Efter en trevlig dag på Lidingö åker han hem till Sundsvall igen i sitt vanliga färdmedel. Hemma i Sundsvall jobbar Stig vidare på att förverkliga sina rockdrömmar. Han börjar med att hyra in ett eget kompband bestående av några av landets bästa studiomusiker. Hallå grabbar! Hallå! Vart är jag sen? Vi har ju haft kontakt genom åren, men vi har aldrig fått den möjligheten som vi har fått nu och få verkligen föra med honom. Då öppnar vi lite en flaska och så... Ja, det blir ju lättare då. Kör vi starten på en del av turnén. Tycker jag låter rättigt. Nytränad med Janne Schaffer nu. Ja, det var mycket som föll på plats helt på ett sätt som kändes rätt. Första målet för Stig är att fronta bandet under en liten turné i svenska fjällen. Så nu gäller det att repa. Nu åker vi helikopter den här veckan. Nu kör vi en helikoptervecka. Vi ska vara rationella, vi har många ställen. Kör oss i... Ja. Kör vi oss i låten också? Ja. Han kommer in som en utseendemässigt som en ny Ossi. Fast har en power som en svensk Johnny Rotten ungefär, va? Ja, vi måste köra vidare. Får vi med alla grejer? Stig har planerat sin nya rockkarriär i detalj. Första stoppet på första turnén blir Åre. Men vad vet bandmedlemmarna egentligen om Stig Svedberg? Han är jätterik. Han bor i Sundsvall. Vi har sett hur han bor. Hans normala livsstil är. Och nu när vi turnerar och kör rock'n'roll så är det ju en annan typ av honom. Och det någonstans ändå så finns en seriös, otroligt seriös människa i det här. Vi gör det här för att vi vill glädja folk då. Vi vill ju bestiga topparna. Gabriella Rochevy är en privilegierad person som har råd att leva hur och var hon vill. Hon äger Törneby herrgård i Småland där hon bor och driver ett litet exklusivt hotell. Men hon trivs lika bra i sin stora paradvåning i Göteborg eller i någon av sina två lägenheter med sjöutsikt i Zürich. Eller i villan på Mallorca eller på den egna italienska vingården. Hon kan resa kors och tvärs precis som hon vill runt jordklotet. Och nästa trip går till huset på paradisön Koh Lanta i Thailand. Det ska ju bli så helt fantastiskt för att jag ser verkligen fram emot Thailand nu som ger värme och ljus och sol och bad och relax. Gabby är mån om sitt utseende och vill självklart se bra ut i bikini i poolen och på de thailändska stränderna. Ja, det här var verkligen behövligt igen nu. Nu är det en vecka sedan och det känns som att man är som en degklump snart igen. Precis. Nej, men på grund av att jag ska till Thailand och inte känner riktigt för att stå i vassen där i år så måste jag ju träna lite mer. Upp med armbågarna, högt upp. Där, ja. Första gången jag träffade Gabby så kom hon alltså in i high heels i en guldsvart kappa. Fullt stashad. Och så frågade hon då vad kostar det att träna här och då kostar det 5700. Och då säger hon så här, ja men jag behöver bara halva året. För jag har så mycket hus jag ska ta hand om i hela världen.
Gabby är inte den som låter någon annan bestämma i första taget. Många instruktörer före Lotta har försökt att träna Gabby och lika många har fått ge upp. Så talade hon om för mig allting hon inte ville göra och det var i stort sett allting som var i hela gymmet. Så jag frågade ungefär, vad gör du här? Ja, men jag måste ju tajta till min kropp. Okej. Okay. Men jag vill inte göra det och det och det och det. Jag är färdig snart. Så när vi började träna då så sa jag bara, var bara tyst nu och så gör du det jag säger så kan du berätta sen vad du tycker och tänker. Så får vi se vad det slutar. Vi körde och hon var helt tyst och efteråt så sa hon bara, du är anställd. Men den här lilla damen Lotta Selander, va? Hon kan ju verkligen säga ifrån, så man blir ju helt chockad även när man är en sån liten bitch som jag är då. Så kommer hon och säger ifrån, det är inte så ofta så många som får skrika på mig, men Lotta hon får faktiskt det. Och du vet, det här gillar jag inte. Nej, men det är mycket du inte gillar. Kom lite längre fram med händerna. Till mig nu, för jag kommer inte kunna göra så många till. Fem till, Lilla. Fem. Upp. Där går när man inte äter ordentligt. Ja, upp, håll emot. Svarva rumpan och låren. Du, insidan av låren. Ja, då, de kommer. De kommer. Vi kör rodd först. Sätt dig ner där nu. Jag ska hämta ditt vatten. Jag brukar inte glömma så mycket, va? Vi kör igenom varje kroppsdel. Du behöver inte oroa dig. När Gabby har hittat någon hon trivs med, oavsett om det är en frisör, en upppassare eller en personlig tränare, så nöjer hon sig inte med någon annan. Hon är på Mallis och så ringer hon och så säger hon att nu måste du komma hit. Och för att då har hon inte fått gymtränare, då har hon varit runt lite. Och då får jag bara boka in ett flyg fortast möjligt då. Och så åker jag ner en 3-4 dagar. Kom igen nu, upp med bröstet. Härligt, andas. Som sagt, vassen är inte roliga, va? När alla andra hoppar och skuttar och visar upp sina kroppar och jag får stå där till midjan och le. Trevligt. Så kör jag lite hårdare nu. Det gör ont, men det är det värt. Det är så lätt att få upp dem, kan jag säga det. 30 sekunder. Hela foten på steppen. Kom igen, kom igen. Upp. Upp. Så här går när man inte äter ordentligt. Ja, jag vet. Bra. Efter pausen letar Anders efter ett eget hus i Florida. Du har det här för 35 och tomten bredvid som är kontoret ska han ha 20 för. Och Leif Ivan avslöjar heta detaljer om sitt kärleksliv. Jag vill inte vara skrytsam, men 2 gånger per dag i alla fall i min ålder. Men så Stig debuterar som rockstjärna. Det är inte bara att rycka tag i en gitarr och tro att man ska kunna göra skiva. Det gäller att träna och ligga i. Och Anders råkar i slagsmål med sin egen livvakt. Det ljuva livet hos Leif Ivan i Florida har gett Anders mer smak. Han har börjat fundera på att själv köpa ett hus i närheten. Och Leif Ivan har naturligtvis de rätta kontakterna i fastighetsbranschen. Hej Leif! Där är John! Kul att se dig. John träffade jag genom en god nätverkskamrat i Sverige. Det finns en grund till varför du träffar bra folk via mig. Ja, okay. Jag har haft väldigt kunniga personer som har varit in med mig i förhandlingar och hit och dit. Och de säger bara, wow, vilken social kompetens. I'm king of fucking everything. Yeah. Så är det faktiskt. Men wow. Jo, men det kan jag säga. Det har jag en stor social kompetens och kan ta hand om business och människor i alla lägen, svarar jag. Leif Ivan har en svensk mäklarkompis som heter John som arbetar i Florida. Och John har i sin tur tagit med sig inredningsdesignern Sofia som också är svensk och jobbar i USA. Hon ska hjälpa Anders med inspiration och goda råd. Du, en personlig fråga. Ja. När jag var ung så sa de att jag var exakt kopia av den här Don Jones. Ja, Don Johnson. Johnson. Ja, men du, att jag var lik han, det var alltså. De tyckte att jag var snygg, alltså. Ja. Brudarna, när jag var ung, alltså. När det gäller bostäder föredrar ju Anders och Sanna Sydborg egentligen gamla barock- och renässansslott med en anrik historia. Men här i Florida är det väldigt ont om den sortens fastigheter. Här är lite mer modernt, lite mer, inte Miami Vice, för det är lite 80-tal. Men lite mer renare i stilen, nästan sådär som man känner att svensk stil är emellanåt. Fast då väldigt komfortabelt. Så att det skulle jag nog rekommendera lite mer här i Miami om ni skulle köpa någonting. Men inte våran stil. Nej, det kommer inte på fråga. Nej, kommer aldrig på fråga. Så det kanske blir en mediteransk hus istället. Vi gillar ju lite gammeldags stil med himmelsängar och grejer och så. Kungasängar. Kungasängar alltså. Kungliga saker. Kungliga saker måste vi ha.
men lycka till. Ja, tack så mycket. Tack. Bästa sättet att spana in potentiella hus i Miami är att ta en sightseeing från vattnet. Så sällskapet åker ut i Anders lyxjakt som har låtit segla hit från Sverige. Mäklaren John förklarar vad man bör leta efter för att hitta det perfekta boendet. Västläge så du har sol hela dagen och solnedgång. Och det är det svenskar vill ha. Ja, priset lite under 4 miljoner. Men dollar nu, det blir lite, jag säger lite under 30 miljoner. Ja. Problemet är att få plats med hästarna. Ja, det här huset, du har det här för 35. Och tomten bredvid som är kontoret. Ja. Ska han ha 20 för. Okej. Okay. Så det är 55 miljoner dollar snackar ja. Vi om. Ja, men det är inte min smak riktigt faktiskt. Men det kanske är färgen som förstör det mesta, det kanske är så. Man kan inte ha ett gult uthus och ett rött hus. Nej, det går bara inte. Förstår det. Nej, Anders har ingen lust att spendera närmare 400 miljoner kronor på ett hus som har fel färg. Dessutom tycker han vid närmare eftertanke att det är lite väl långt mellan Sverige och Florida. Han funderar på om det kanske är bättre att köpa ett hus i Spanien. Men Florida-fantasten Leif Ivan håller förstås inte med. Bara liksom att få dina idéer från Spanien i huvudet. Ja, men de har redan fått i Spanien. Alltså. Jag har fått det Spanien är så jävla äckligt. Du såg ju där vi var. Vet du, det är ju hemskt alltså. Anders och Leif Ivan är framförallt oense i frågan om de spanska kvinnorna. Som Anders gillar, men som Leif Ivan är mycket skeptisk till. Alltså brudar. Jag tror du skulle gå i brallan för den som är stora brösten alltså. Han gillar patte. Jag är Leif Ivan. Jag gillar också stora bröst. Det är min favorit alltså. Ja, min frus då inte. Ja, men de får du hålla för dig själv. De kan du inte prata om. Leif Ivan har bara ögon för sin egen hustru. Och han är stolt över deras samliv och sin egen stora potens. Ja, jag vill inte vara skrytsam men två gånger per dag i alla fall i min ålder. Det var lite svårt att se dig som en sexatlet faktiskt. Men när du berättar allting. Ja, men så här. Too much of anything is not good for you, baby. But I don't know about that. There's been a time that we've loved and we've shared love and made love. It doesn't seem to me like it's enough. School first. It's just not enough, baby. It's just not enough. Love you, baby. Så ja. I Åre har Stig Svedberg bestämt sig för att ta en kort paus från kompandet och rockstjärnedrömmarna och ge sig ut i skidbackarna. Men inte med knapplift. Ja, det kostar ju att ligga ute då. Många brukar skämta då, det kostar att ligga på topp va. Men det är ju min grej där då. Vi ska ju alltid upp på toppen. Och ska man upp på toppen hjälper det om man kan flyga. Ska vi åka skidor så det går fort upp och det går jäkligt fort ner också då. Jag åker skidor som alla andra naturligtvis. Sen liftkör och sånt där, det tycker jag inte om. Då kör vi helikoptern emellan då. Det går fort, smidigt och vi kommer på lite äventyr uppe på topparna också då. Efter en dag i pisten och helikoptern möter Stig upp sina kompmusiker på en afterski. Och efter några öl bestämmer sig Stig för att han vill göra ett spontant framträdande. Vi gick in och tog en kopp kaffe och gick förbi där. Vi var nere på byn och shoppade lite grann, så var de på oss på en gång där från krogen och ville att vi skulle spela där då på kvällen då. De här spontanspelningarna är häftiga också. Stig öppnar sin första spelning någonsin med en låt som han och bandet har skrivit tillsammans. Den heter Daska du. Daska du när du är lycklig. Daska du när du är sur. Daska du, daska du, daska du. Daska du. Vi hade en spelning på Åre Country Club. En legendarisk ställe som är mycket passande för just... Ja, det kändes grymt. Ja, det kändes grymt. Det var en sån respons. Responsen var bra, det var rätt typ av publik som kom. Och... Daska du! Daska du! Daska du! Men rockstjärnan i Stig har knappt börjat värma upp.
Stig vet att det återstår mycket hårt arbete. Det är inte bara att rycka tag i en gitarr och tro att man ska kunna göra en skiva. Det gäller att träna och ligga i. Va? Och där tycker jag Janne Schaffer har varit till en stor tillgång också. Där att man tränar hårt och det ska övas helt enkelt. Där ska du! Anders Sydborg har anställt en privat säkerhetsvakt på Ullernes slott. Vakten som går under tecknamnet Kalle, han heter egentligen någonting annat än Kalle, men måste av förklarliga skäl vara anonym i tv. Kalle är även Sannas kampsportstränare och kanske viktigast av allt, en av Anders bästa lekkamrater. Deras gemensamma favoritlek är Rosa Pantern. Anders får vara inspektör Clouseau och Kalle livvakten Kato. Det är en lek som gärna spårar ur och blir lite våldsam. Ja, det händer ju ibland då att han är ju väldigt fascinerad av Rosa Pantern, så att säga, det här som var på 70-talet eller 60 vad det var. Och när jag kommer hem ibland så brukar han gömma sig då. Kalle! Oh! Yeah! Jag står bakom en dörr eller bakom soffan eller under sängen eller i badkar, whatever. Det är bara sjuka grejer. Det är bara för att vi måste ha lite roligt också liksom. Ja, både Kalle och jag tycker de här lite speciella, de här slagsmålscenerna. Alltså det är lite parodi på det här. Och vi tycker det är lite häftigt så att säga, så vi brukar efterhärma det lite. Det är några grejer ibland som ryker. Det brukar gå bra. Idag spårar du lite grann så att säga. Idag spårar du lite faktiskt. Anders och Kalle tycker att Rosa Pantern är en superkul lek. En som inte riktigt håller med är Anders hushållerska Birgitta. Är det meningen det här att det ska vara så här? Varenda jävla vecka kommer hit så får jag plocka massa skit. Det är inte klokt. Oj, oj, oj. Efter pausen får vi träffa Anders Sydborgs privata livmedikus och hälsoexpert. Tjena Tommy, välkommen. Han har botat cancer, han har botat diabetes, han hade diabetes själv och botat sig själv. Som ställer sina diagnoser med ovanliga metoder. Och då frågar jag, har du blivit halshuggen? Vi hjälper Gabby att packa väskan inför 3 månaders semester i Thailand. Thailand nästa, jag hoppas vi ses där. Och Stig visar att han är en man som inte lider brist på kontanter. Jag har ju några säckar fyllda med pengar då. Familjen Sydborg har en anonym livvakt vid tecknamn Kalle. Han är ansvarig för familjens säkerhet och måste därför alltid vara i toppform. Men på sista tiden tycker Anders att Kalle har verkat lite trött och hängig. Särskilt tycker Anders att det märks när han och Kalle har sina återkommande Rosa Pantern-lekar. Och han är lite tjock nu, han blivit tack vare att han inte kunnat träna som han ska. Han ska kolla exakt vad det är för fel på, han är lite trött och så. Så vi ska se vad det är för fel på honom imorgon. Anders vill ta reda på om det är något fel på Kalle och ringer därför sin särskilda privatläkare Tommy, som han alltid anlitar i liknande ärenden. Han skannar kroppen, han ser vad det är för fel på folk, och han har botat cancer, han har botat diabetes, han hade diabetes själv och botat sig själv, malaria, han har botat massa fall av olika sjukdomar, han har botat MS och det är en man som jag är fruktansvärt imponerad av. Hej! Hejsan! Välkommen! Tommy heter jag. Tommy kan alltså enligt uppgift bota svåra sjukdomar som cancer, diabetes och malaria. Men säkerhetsvakten Kalle tycks lida av något mer diffust. Man känner sig bara trög, långsamt i allting man gör. Och det måste ju bort. Och vi började då med levern och titta på vad har du för identifikation på här då. 0, 1, 2. Man mäter på en skala från 1 till 10. Och jag är en av de få som har 10 på alla punkter.
Sanna däremot fick sämre betyg på sina organ än Anders då hon genomgick samma undersökning. Och han på mig så bara, en två, en två. Det var bara tvåor överallt, tvåor och treor. Och då bara kände jag att jag var dödssjuk. Och då bara kände jag så här, vem är den här människan? För att vi undersöker om det finns en våldsbakgrund i det här, så kommer jag känna på din kotpelare i nacken. Ifrån atlaskotan här. Och så kan du titta på pekaren här. Och så går jag ner en kota, två. Där sitter det. En blockering. Tommy arbetar med en så kallad slagruta, eller pekare som han själv säger. Med den läser han av speciella energifält kring patientens inre organ. Då är det här en händelse som vi skulle kunna lösa upp det här. Och då går vi ner och frågar i där minnet är koncentrerat på det här området, känslomässiga planet. Och det är hjärtat. Och hjärtat svarar då, om jag frågar, är det här en händelse ifrån det här livet? Vad svarar pekaren då? Då svarar det nej. Och då frågar jag om det tidigare liv. Ja. Pekaren ställer alltså ett antal frågor till det känslomässiga centrumet i Kalles hjärta och förser sedan Tommy med svaren. Om pekaren går åt höger betyder det ja, går den åt vänster betyder det nej. Då frågar jag om det är ett liv tillbaka, två, tre, fyra, fem, sex liv tillbaka. Är det en dödsögonblick? Ja, det är det. Har du blivit halshuggen? Nej. Har du blivit strypt? Nej. Har du blivit hängd? Ja. Så en hängning som du har blivit utsatt för har gjort att knicks så går halsen och nacken av och du får den här skadan i nacken. Tänk dig in nu att du är tillfångatagen. Du sitter i fängelse. Du närmare dagen där vi nu ska avrättas. Med hjälp av sin särskilda förmåga hjälper Tommy sin patient att förflytta sig hundratals år bakåt i tiden till ett tidigare liv. Och det här kommer att avbrytas i samma ögonblick som du knäcks nacken. Nu. Fortsätt, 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 fortsätt. Du gick nacken av. Vrid huvudet, får du känna. Känns det mjukare? Ja, jag kan vrida det betydligt mer. Det går att vrida mer, ja? Ja, ja. Okej. Ja. På ett program av honom och jag får de produkter som jag ska äta, då gör det till punkt och pricka. Jag känner många medium, jag känner många läkare och allting, men det finns ingen som Tommy. Och vilken gåva han har, jag vet inte, man har en fruktansvärd gåva den här mannen. Gabi är hemma igen efter träningen och har börjat packa väskorna inför resan till Thailand. Där har hon ett hus på paradisön Koh Lanta, där familjen gärna tillbringar några månader varje vinter. Skor, ja just det. Ja. Nu kommer de platta fram. De platta skorna måste ju också glimma och glittra, och det här är skönt att gå i när man går på stranden. Den är lätt att ta med sig och ja, de är tjusiga tycker jag. I Thailand har jag inga ansvar. Det är verkligen bara njutning hela tiden. Och livsnjutning på full och hög nivå. Det, man träffar vänner, man går ut och äter, man går badar, simmar, dyker. Och så sover man när man vill, läser böcker när man vill. Och det är ingen telefon som ringer och det är bara lugnt och skönt. Smycken måste man ju ha. Det är helt klart. Om man har bara en bikini, då måste man ju ha lite smycken också. Bikinina och alla dess färger har ju en mängd av de här gillar. Och så kan man, när man vill synas någon mer dag så här, så kan man ta på sig så här bikini. De är lite roliga. Ja, glitter och glamour måste man ju också ha ibland. Om det ser ut som ett kaos när jag packar, så är det så jag packar. För så fort jag kommer fram lämnar jag in allting för strykning. Och så kommer det upphängt galge, så det är ju jättebra. Så man behöver inte ens packa upp, man bara liksom slänger ner den där tvättpåsen. Och sen stryker de det. Lady in Red kör man ju lite. Och så glitter och glamour, det kan man inte vara utan. När man dricker champagne då måste man ha glitter och glamour, så den ska vi ha med oss. Sen är det lite roligt, för jag brukar ju, när jag gillar någonting, då köper jag fler stycken av samma. Så den här har jag till exempel 5 stycken av likadan. De tyckte jag var lite rolig i kassan, jag köpte så många och undrar vad jag skulle ha dem till, men det är bra. Och bara komma till flygplatsen och veta att nu är jag på väg och vara där i ett par månader här nu, fram till solen kommer fram i Sverige igen. För då är Sverige underbart. Men nu är det ingen höjdare, tycker jag. Och så. Savatika, Thailand nästa. Jag hoppas vi ses där.
Stig tillbringar några händelserika dagar i Åre tillsammans med sitt kompband. Och så tar jag lite luftgitarr också. Det har blivit skidåkning, helikopterflygning och till och med en spontan konsert på en av Åres krogar. Men rocklivet tar ut sin rätt. Jag har blivit lite hes då. Jag har kört hårt nu med spelningarna i några dagar. Stig åker hem till villan i Sundsvall igen och sammankallar några vänner och rådgivare för att berätta om sitt nya rockprojekt. Det ställer sig en aning frågande till Stigs stora visioner. Alltså, har du tjänat några pengar? Eller? Jag vet inte om jag tjänar så mycket pengar, men artistlivet är ju... Det exploderar runt om mig nu, men det blir inte så mycket pengar. Jag försöker ju känna, är den här branschen för mig då? Om man säger branschen är ju för mig för att de skriker ju publiken och är lycklig att se mig. Där ska du! Där ska du! Där ska du! Stig tänker inte ge upp sina planer på att bli musiker och rockstjärna. Men han inser samtidigt att det inte är ett långsiktigt projekt och att den lukrativa fastighetsbranschen måste komma i första hand. Ända från första stund så har jag nog känt det att ha den där långsiktigheten, bygga upp en röd tråd vad jag gör för något. Och mitt företagande har gått bra. Jag är nöjd med det och det är det viktiga att det är inte liksom pengarna där utan att skapa någonting och känna att man gör någonting bra av det hela också. Det känner jag som viktiga. Stigs satsningar på en karriär inom musiken har hittills varit en stor förlustaffär rent ekonomiskt. Men det gör inget, för han har så han klarar sig ändå. Jag har säcken full. Ja! Med pengar. Nej, nu går jag efter. Nu tar vi med en. Vi tar en sväng och käkar lite grann. Nästa vecka får vi se hur svenska miljonärskan Gabriella har det i Thailand. Det är bara en skön känsla att kunna göra det man vill. Så det är så härligt. Nej, men när man ligger här så saknar man inte den svenska vintern fast man saknar Sverige ibland. Kan man säga så? Jag är en 27-årig man som lever i en äldre mans kropp. Anders och Leif Ivan umgås med bikinimodeller i Florida. Jag tittar inte ens på brudar så där liksom, men you was Anders and my favorite. Och så blir det dekadent erotisk maskerad på Ollernö slott. Åh, trevligt ni är här. Jag är ingen svartsjuk tjej. Jag går inte och tänker såna saker. Jag spelar flöjt ikväll och lovat, får hoppas ja, det går bra. Det får bli lite flöjt. Hon är helt suverän. Helt suverän. Nej, det brinner, ta bort det. Missa inte det. Straffa honom.